firar våran samarbetspartner Räddningsmissionen 70 år. Och jag sitter här med dig, Emil. Du är direktor för Räddningsmissionen. Stämmer bra. Ja. Och berätta, 70 år, det är lång tid. Hur börjar det och vad gör ni? Ja, det är en lång tid. Vi startades då för 70 år sedan, 1952. Vi har egentligen våra rötter ännu längre tillbaka kan man säga. Men 1952 startade vi som ideell förening. På den tiden så fanns det många hemlösa och många missbruk som inte fick någon hjälp från samhället. Och då var det olika ideella krafter från församlingar och andra som ville göra någonting konkret för att lindra nöd. Och där grundades då Räddningsmissionen. Och Lennart Wallenstam då var en av dem som var med från början. Lennart satt också ordförande i vår styrelse i många år. Kan man se på något sätt att det har förändrats från 70 år till nu? Alltså behoven för människor i utanförskap? Men hela samhället har ju förändrats de här åren. Dels har vi idag ett mycket mer utbyggt välfärdssystem. Men det man kanske kan säga om de senaste 10-15 åren är att det är ganska uppenbart att det finns nya sociala utmaningar där det offentliga, där staten och kommunerna inte klarar av sitt ansvar. Det kan handla om psykisk ohälsa eller om segregation eller en ny fattigdom med människor utanför välfärdssystemet på olika sätt. Ja, för nu har vi en hemsk tid i världen. Absolut. Hur påverkar det er verksamhet? Jo, men det påverkar oss otroligt mycket. Vi hoppas kunna hjälpa till och bidra med det vi kan. Hitta långsiktiga boendelösningar för de som kommer hit, till en del av dem i alla fall. Vi jobbar framförallt med ett koncept som vi kallar hjärterum där vi lånar boendeytor från vanliga privatpersoner i oftast villor. Det kan vara en attefallsstuga eller en källare eller ett rum. Och att vi i vår tur då lånar ut till en nyanländ flykting eller flyktingfamilj. Och sen så påverkar ju det här också såklart vårt samhälle. Det finns risk för en större fattigdom. Om bränslepriser och matpriser går upp, och det måste vi också ha beredskap för i våra vanliga verksamheter. För att de som var utsatta i Göteborg innan det här, de försvinner ju inte. De riskerar ett ökat utanförskap, och det måste vi också ha en beredskap för att möta. Det står på er hemsida att ni drömmer om en stad där ingen lämnas utanför. Ja. Det är en fantastisk vision. Ja, men det är det verkligen. Och vi är jätteglada att få vara er samarbetspartner. Ja, och vi är otroligt glada över det samarbete vi har haft nu i 70 års tid faktiskt. Ja. Tack så mycket. Tack.